när ni ser bilder från FN på TV så är det ju nästan alltid säkerhetsrådet. Där sitter 15 ledamöter då, från 15 stater. Och permanenta så sitter det jämt då, och sen de andra. Och jag vet ju hur det är att sitta där, för att när jag var utrikesminister var vi faktiskt med i FNs säkerhetsråd. Det kan ett litet land som Sverige vara väldigt sällan. Och jag blev utrikesminister 1994. Då visste jag att man hade kampanjat för att komma in i säkerhetsrådet ganska länge, den borgerliga regeringen som fanns där då, under de 3 år de hade före oss, och man hade misslyckats. Och då sa vi det, det var jag och sen Jan Eliasson var min statssekreterare under den här tiden. Vi sa det att ja, men nu ska vi ge oss tusan på att vi ska lägga upp en kampanj som är tillräckligt bra för att vi faktiskt ska komma in. Och det gjorde vi också. Och det gällde ju verkligen att prata med varje land och lära sig alla konstiga frågor som länderna kunde vara intresserade av. Bananregimer, alltså hur man fick exportera bananer. Jag minns det var jag väldigt duktig på ett tag, för att det var väldigt olika bananregimer om man var ett fattigt land i Afrika eller man var tillhörde dollarbananbältet så att säga i Centralamerika. Och såna här saker. Man fick lära sig hur man pratade med var och en och försöka övertyga dem. Och vi övertygade då, stora som små, och så kom vi in i säkerhetsrådet. Och därför har jag ju suttit med i den där kretsen. Jag har till och med suttit ordförande i säkerhetsrådet, för jag var där just en månad och satt ordförande. Men jag är ett roterande ordförandeskap man har. Men det är kanske det man ser oftast i det rummet. Och sen då den stora generalförsamlingen där vi sitter allihopa och där man håller tal i den här tjusiga talarstolen. Det är en rätt häftig upplevelse, det kan jag lova er, att stå i denna talarstol och hålla tal därifrån. Och det är en maffig talarstol verkligen. Inte bara därför att det är en världsarena, utan den är så imponerande i sig själv så det skakar lite grann i benen när man stiger upp där, i varje fall den första gången.